Hej, det här är Ronny Sedlund, ansvarig för e-shop på DAV. Jag ska gå igenom vår app och dess funktioner. Det vi ser här är vår startsida och där ser vi direkt våra kataloger. Vill man gå in i en katalog så klickar man på den, till exempel VVS. Jag går vidare in i katalogen, regler- och backventiler, termostatventiler och jag öppnar en produkt. Här ser jag artikelnummer, dimension och mitt nettopris. Vill jag lägga en artikel i min varukorg, anger jag antal och klickar på köp. Vill jag veta mer om en artikel, klickar jag på artikelnumret och kommer till artikeldetaljer. Här ser jag bruttopris, nettopris, rabatt och saldo. Här finns också tekniska dokument som drift och skötsel och produktblad. Dessa kan jag se direkt i appen genom att klicka på dem. Eller skicka till en e-mailadress genom att använda vår funktion Dela dokument. Det är knappen längst till höger. Jag anger en adress och ett mail skickas med aktuella länkar till en mottagare. Jag kan ange den som en favorit genom att klicka på stjärnikonen i mitten. Ikonen blir gul. Och artikeln läggs i min favoritlista som jag hittar under min profil här nere. Jag kan också se om artikeln finns på ett datacenter nära mig genom att klicka på knappen längst till vänster. Och får då upp en lista med datacenter som finns i närheten där de svartmarkerade visar att artikeln finns lagerlagd. Jag klickar på adress. Och får upp en karta där valt datacenter finns markerad med en röd nål. Klickar på den röda nålen. Så får jag upp adress och telefonnummer till datacentret. Genom att klicka på tillbaka kommer jag tillbaka till katalogen. Och vill jag komma till startsidan klickar jag på Dal e-shop längst ner. Här. Jag ska nu visa andra sätt att hitta artiklar på via vår sökfunktion som man hittar här nere. Jag klickar på sök. I fritextfältet så kan man söka på artikelnummer, benämning, beskrivning med mera. Skriver in det jag vill söka på, diskbänk och klickar på sök. Jag får upp sökresultatet i en lista där det finns artikelnummer, benämning, priser och bild. Jag kan ange ett antal och klicka på köp om jag vill lägga produkten i min varukorg. Jag kan också läsa siffror genom att använda vår skanningsfunktion så vi hittar högst upp i högra hörnet. Jag klickar på scanna och väljer läs siffror. Med den gröna rutan väljer jag de siffror jag vill söka. Och klicka på kameran för att ta en bild. Artikelnumret skickas upp här. Och resultatet visas. Om jag vill beställa produkten anger jag antal och klickar på köp. Så läggs artikeln i min varukorg. Jag kan också välja att scanna streckkoder med samma funktion. Jag klickar på scanna men väljer istället läs streckkod. Så fort som appen känner igen en streckkod så växlar en bild och visar den valda aktuella produkten. Och även här anger antal och klickar på köp för att lägga den i min varukorg. Jag kan alltså hitta artiklar genom att söka i katalogen, katalognavigeringen, via fritextfältet. Eller via vår skanningsfunktion läsa siffror eller läsa streckkoder. Om jag redan vet vad jag vill ha så kan jag använda vår funktion snabborder som jag hittar under profil. Och snabborder. Här kan jag ange artikelnummer och antal i ett formulär och när jag är klar klickar jag på lägg till. Jag växlar fält genom att klicka i nästa fält eller nästa. Anger ett antal
och ner på nästa rad ett nytt artikelnummer och antal. Och när jag är nöjd klickar jag på lägg till och varorna läggs i min varukorg. Jag ska nu visa hur man slutför en beställning med de artiklar som finns i varukorgen. Jag klickar på varukorgen här nere och får upp en lista med de artiklar som finns där. Vill jag ändra ett antal, klickar jag i rutan och ändrar antalet. Klickar på OK. Vill jag gå vidare, klickar jag på beställ. Här anger jag eget ordernummer, vem som har beställt och godsmärke. Jag väljer önskat leveransdatum. Ett telefonnummer där chauffören kan nå mig. Här kan jag sedan välja adress ifrån en adresslista som finns på e-shop. Jag kan välja hämta på Dalcenter. Skapa temporär adress eller skapa ny adress. Och den nya adressen hamnar i den här listan som finns här uppe. Vill jag hämta på Dalcenter så klickar jag på den knappen här. Väljer en region, Nord. Och ett Dalcenter. Spara, stäng. Sen går jag vidare till ordersummering. Här går jag igenom alla uppgifter igen. Och bocka för att jag har just gjort det. Och klicka på slutför order. Ordern går då iväg till oss. Och jag får upp en bekräftelse att den har kommit till oss. Vill jag gå tillbaka till startsidan, klickar jag på Dal e-shop här nere som vanligt. Nu ska jag visa lite andra funktioner som vi har i varukorgen. Jag klickar på varukorgen och får upp de artiklar som ligger där. Här kan jag välja att spara varukorgen om jag vill beställa den senare eller flera gånger. Klicka på spara och anger ett namn på varukorgen i den här raden. Jag klickar sedan på skapa sparad varukorg så läggs den i en lista som jag hittar under min profil här nere. Jag kan också välja dela varukorgen genom att klicka på dela. Anger en mailadress och klickar på OK. Mottagaren får då information om innehållet i varukorgen med artikelnummer och benämning. Du kan också skapa en offert genom att klicka på knappen skapa offert. Anger ett namn på offerten och klicka på skapa offert. Lite olika fält här, jag går igenom dem. Offertnamnet, vem som har gjort offerten, hur länge den är giltig. Här kan jag ange ett påslag. Jag klickar där i och anger till exempel 100% och uppdaterar. I nästa område anger jag mottagarinformation. Jag skriver in ett namn och kan fylla på med adress, postnummer och ort. Jag klickar på spara uppgifter. Här kan jag lägga till egen kostnad som arbetstid till exempel. Jag klickar i rutan för beskrivning. Arbetstid. Anger ett pris 450 kronor. Och antal timmar 6. Lägg till offert. Och den positionen läggs till i min offert. Jag kan också lägga till andra artiklar om jag vill det. Här nere ser jag de artiklar som finns på offerten med mitt nettopris och kundens offererade pris. Jag kan manuellt sätta ett nettopris som jag vill genom att klicka i prisrutan och ange ett nytt pris. Klicka uppdatera.
Jag kan hela tiden se hur mycket jag tjänar på materialet i min offert, på totalsumman här nere. Vill jag förhandsgranska min offert, klickar jag på skapa pdf. Och får upp offerten där jag kan se att mottagarinformationen finns med och alla raderna. Klickar på tillbaka. Vill jag sedan skicka offerten till min slutkund så kan jag klicka på e-maila offert. Anger en mailadress. Och klicka på OK. Och mottagaren får då offerten som ett mail till sin inkorg. Vill jag senare hitta offerter eller sparade varukorgar, gör jag det under min profil här nere. Och sen går jag in på sparade varukorgar. Jag väljer mina egna korgar och hittar de offerter och varukorgar som jag har skapat. Jag klickar på tillbaka för att komma tillbaka till profilmenyn. Och vill jag komma till startsidan klickar jag som vanligt på Dahlia Shop här nere. Jag ska nu visa andra smarta funktioner som vi har i appen, till exempel orderhistorik, som vi hittar under profil. Jag klickar på profil och väljer orderhistorik. Här kan jag söka på till exempel artikelnummer och benämning, godsmärke och så vidare. För att öppna en order så klickar jag på ordernumret här. Här kan jag se vad jag har köpt, hur många och vad de kostade. Här kan jag också lägga artiklarna i min varukorg genom att klicka på köp. Eller jag kan lägga alla artiklar från den här ordern till varukorgen genom att klicka på kopiera order. Andra funktioner som vi har hittar vi under mer, längst till höger. Här har vi läs streckkod som vi gått igenom tidigare. Här har vi också närmaste dalcenter. Vi klickar på den. Och får upp en karta. Där dalcenter som finns i närheten är markerade med nålar. Klickar jag på en röd nål så får jag upp adress och telefonnummer till dalcenter. Jag klickar på tillbaka för att komma tillbaka till mermenyn. Här hittar vi kontaktuppgifter, leveransvillkor, logistik, information och aktuella legeringstillägg. Under användbara länkar har vi samlat länkar till till exempel reservdelskataloger för blandare och badkar eller andra hemsidor. För att komma till startmenyn igen klickar jag på Dahlia Shop som vanligt.